Tjena allihopa, välkomna till MyES-TVs stream. Jag heter Buggo, med mig idag har jag Barbar. Tjena, tjena. Börjar bli lite av en standard faktiskt här. Jättekul att ha dig här igen. Idag har vi två stycken möten Sverige-Ukraina emellan. Först ut har vi Fnatic som ska ta sig an Navi. Efter det har vi SK mot Cashnet. Cashnet som mötte ESI igår, hade lite strulig match. Det blev först försenad en timme. Cashnet lyckades vinna första kartan och sen så spelade de andra kartan första halvleken och så blev servern dedosad. De kommer in igen. Jag håller på i säkert en kvart med att försöka få ordning på pengarna. Blir dedosad igen och ESC bestämmer sig för att lämna VO i den matchen så att Cashnet går vidare. Men Cashnet spelar jättebra så jag tror fortfarande att de kommer kunna göra bra ifrån sig i semifinalen. Först ut dock har vi Navi och Fnatic som sagt. Och kartorna är satta. Vi har Tuskan först, efter det Train och tredje kartan om det behövs blir Dust 2. Men Tuskan först alltså. Vad tror du om den då bara? Tuskan, jag tror Navi och Fnatic har ganska bra koll på varandra där och men jag tror att Fnatic är lite starkare på Tyskland. De har visat upp ett bra spel före bytet på Tyskland. I och för sig var Delpan ganska mycket carry i många matcher där. Men jag tror att det kommer bli en tight match. Samtidigt som jag tror att Fnatic kommer dra det längsta strået. Mm. Jag vet ju, Moddy är fruktansvärt duktig på just Tyskland. Han är ju väldigt duktig på var den där defensiva spelaren på A och plocka ut sjukt många. Hur tyckte du han gjorde ifrån sig när du spelade med honom? Var han bra på tyska? Ja, alltså när Moddy kommer in i matchen och får sitt flow så blir han väldigt svår att stoppa och tyskan är lite av en favoritkarta för Moddy, så jag tror att kommer han in i sitt flow och känner att det går vägen så blir han väldigt svårstoppad med sitt självförtroende, tror jag. Och vi hoppas att han hittar det självförtroendet idag, för vi vill självklart se Fnatic på vinst. Vi har en liten tävling idag som ni ser på vår Facebook-sida och som redan har varit där och kikat, så går den alltså ut på att ni ska gissa en MVP, Most Valuable Player. Man of the match, kalla det vad ni vill. Men vi vill veta vem ni tror kommer göra bäst ifrån sig i den här matchen. Och skriver gissning där. Och viktigt att ni delar den statusen också. Det finns en share-knapp eller dela. De som gör det med och tävlar. Och det gäller ju självklart för båda lagen. Vi kommer utse en, den bästa spelaren inom matchen så att säga. Så att det kan ju även bli en Navi-spelare, även om jag tror de flesta kommer gissa på Fnatic-spelare. Men som sagt, vi har ju gett en liten hint innan om att Moddy älskar tyskan och att han, om han hittar sitt flow så kommer han kunna göra bra. Men det är alltså inte bara över tyskan, utan vi har ju Train och Dust 2 också som ni får ha i åtanke. Så det är alltså en Kinsumus, ni kan vinna på det. Sen har vi lite SK-musmatter som vi kommer att tävla ut sen i matchen mellan SK och SK och Cashnet. Vi ska se så här så ska ni se rätt bild. Om jag gör så ser ni att det är Fnatic och Navi, va? Ja, jag såg att jag hade fel match där, men jag ändrar tillbaka det. Så. vi ser några spelare inne på servern här. Några Navi-spelare faktiskt. Så att matchen borde dra igång alldeles strax. Oh, precise. Och som sagt, tyskan första vinnande faktor för Fnatic har vi Moddy. Men jag vet att senast de möttes på tyskan så tror jag att Fnatic vann även då. Ja, oh, jag tror att Freeze var väldigt, väldigt bra i den matchen, var jag. Kom ihåg, kan inte det stämma? Jo, han gjorde ju bland annat en helt sjuk runda där. Oj, nu satte jag på att sätta i halsen här. Finns ett highlight när han inleder med lite AWP och sen avslutar femte killen med en AK där. Jag tror att det är 1-on-3 eller 1-on-4, men det är i sammanhang. Fruktansvärt snyggt.
Nej, jag tror att Freeze kommer också ha en avgörande faktor i den här matchen. Han är lite av en momentumspelare han också, och jag hoppas att han får igång sitt game också, för att då tar han sina lite random dueller som Moddy också gör, och får de två igång sitt game parallellt så blir det väldigt, väldigt svårt för Navi här. Ja, det är som sjukt duktiga individuella spelare vi har i Fnatic, och även Exist hade lite krångel igår. Han fick inte igång sitt spel. Kanske lättare för honom att möta Navi som han har bättre koll på än en WinFact. Ja, nej, men det är samma, kan nämna nästan alla spelare i självklart alla en viktig faktor som ska leda till vinst, men jag tror att Gux, Exist, Moddy och Freeze är ju topp 10. Jag skulle säga att de är topp 10 allihopa i världen. Så att det får bara två eller max tre gånger sitt spel, så kan det verkligen gå vägen för Fnatic i den här matchen. Yes, vi hoppas detta. Det vore kanonkul att se Fnatic SK i så fall i finalen där den 18 mars i Moskva. Än så länge dock ser vi inga Fnatic-spelare inne på servern, utan den fylls av än så länge bara halva Navi. Så borde dra igång om en liten stund. Inga förseningar än vad jag ser i alla fall, enligt hltv.org här. Jag tror vi kan förvänta oss en del förseningar till denna matchen också faktiskt, men vi får hoppas att de inte dryger ut så pass mycket. Nej. Vill påminna igen om att vi har en tävling, Most Valuable Player. Ni har på er fram till 3 RS, vad ska vi säga, att gissa på vem det är som kommer göra bäst ifrån sig den här matchen emellan. Ni har chans att vinna SteelSeries Kills & Mus. Så gå in på vår Facebook-sida som står under mig här. Skriv en gissning och dela den posten. Share, de som har på engelska. Så har ni chans att vinna en Kinsu V2. Så gör det. Jag ser bara 19 gissningar än så länge. Så det, ni har ju goda chanser att kamma hem den här. Absolut. Ja, vi får tagga till lite faktiskt, tycker jag. Jag har faktiskt inte spelat med musen själv, men det är väl en hel SteelSeries-sponsrade lag som använder den. Jag vet inte, har inte hört varken bra eller dåligt om det, så jag har faktiskt ingen aning. Men det är en version 2, så jag tror att det har fått lite feedback av sina lag SteelSeries. Så det är väl en förhoppningsvis förbättrad mus. Vissa har ju haft problem med den musen, och att den skulle ha någon musacceleration typ inbyggt i sig som ska vara svårt att ta bort. Så de har uppgraderat programvaran i musen lite grann, och tror att de använder en annan optik. Men utseendemässigt är musen precis likadan i form och material. Sen finns det lite olika färger, vet jag, men annars... Ja, precis. Jag tycker att det går inte att släppa en mus med fel i programvaran. Det kanske inte är, alltså, men så pass. Jag faktiskt, det har jag hört talas om, att folk har haft problem med själva musacket i musen, och därför gör den ospelbar. Men jag tycker att ska man släppa en mus, speciellt om man är så väl etablerat företag som SteelSeries är, så måste man nästan ha lite bättre koll på vad man släpper. Men det är ju kanon. Absolut. Att de har uppdaterat den i alla fall. Yes. Så det är alltså den uppdaterade versionen ni har chans att vinna. Vår tävling finns på vår Facebook-sida. Gå in där, allt står klart och tydligt vad som ska göras. Vi har fortfarande inga Fnatic-spelare inne på servern. Ja, finns väl inte så jättemycket mer att säga om tyska. Alltså, Train, vi går vidare till den kartan. Det är brist på annat att prata om. Så så har vi ju Freeze då med AWP, som jag tycker är, alltså, när han sätter sina skott, när han är liksom taggad, och sätter han helt sjuka skott. Precis, jag tror det kommer bli Battle of the Beast mellan Freeze och Markelof på Train, och det, jag tror det har helt att göra med dagsformen, om vem som visar sig starkast där. Det
båda spelarna är rutinerade och vet hur de ska få igång sitt flow, så det ska bli kul att se en karta som train mellan dessa två AWP-spelare. Ja, vi vet ju när vi också har mer och mer, det är väl så gott som standard att även Starix har börjat spela AWP, och de brukar ju Starix brukar nästan spela mer AWP än vad Markelof gör nu för tiden. Men på just train så har de ju båda två. Jag vet att Starix håller mer den inre bombplatsen medan Markelof är ute och pendlar lite backyard mellan bombtåg, femman, alley och har kontroll på yarden på ett helt annat sätt. Men ja, det blir svårt för Fnatic att ta sig igenom dessa två AWP-spelarna, men jag tror att Freeze garanterat kommer att hjälpa till. Självklart. Nej, men samma på tyskan här så kommer jag ihåg att Starix, han gillar att gå ner banan och köra lite offensivt eller bara hålla banan med AWP, och Markelof, jag har inte sett han spela med AWP på tyskan så många gånger. Det är väldigt fåtal gånger han drar upp den gröna faran på den första mappen här. Men vi får se. Jag tror att Starix kommer köra mest AWP av dessa två på tyskan i alla fall. Ja, min uppfattning är att Starix är mer den här lite defensiva AWP-spelaren medan Markelof är en aggressiv spelare med AWP. Och på tyskan finns det inte riktigt de där aggressiva AWP-duellerna du kan ta. Du kan inte liksom hoppa omkring och spela det aggressiva spelet med AWP. Och då är det mer Starix som lutar sig tillbaka, håller sin vinkel med AWP och missar, eller träffar de där säkra skotten. Medan på train kan Markelof mer ha lite fri roll lite med sin AWP. Precis, backline där. Mm. Nej, men Starix han har imponerat mycket på mig också. Jag tycker att det har varit mycket snack om att de ska byta spelare och grejer, men de här grabbarna vet vad de gör. Jag tror att jag tycker att de ska hålla ihop även om de kanske inte visat det roligaste resultaten på senaste tiden, men samtidigt så är de där uppe och krigar, så jag tycker att de ska bara, det är rätt svårt också när man kommer från ett sånt år, så pass starkt år 2010, så är det bevisligen att det är inte många lag som har två år i rad och kan visa upp samma starka spel, så det de håller sig kvar där uppe. Jag hoppas att de fortsätter att kriga tillsammans utan att byta ut någon spelare, även om det går dåligt nu fortsättningsvis. Ja, absolut. Och jag menar, jag tycker att man ska hålla ihop. Alltså, de verkar ju uppenbarligen trivas socialt, och det är så betydligt mycket viktigare än självklart. Jag menar, det som spelar lite roll också, det är väl att Zeus här har fått ett barn på halsen, om man nu får säga så. Så att praktiken kanske inte har varit så jätteoptimalt. Jätteoptimal. Det har ju tvingat Starix att istället ta tag i in-game-rollen där, kolla igenom demos och se till att ha koll på vad motståndarna gör. Men man har verkligen fått se Zeus trappa upp som individuell spelare efter det. Han gjorde ju fruktansvärt bra prestationer där på de europeiska finalerna där i Ukraina för en månad sedan. Var ett monster helt enkelt. Ja, precis. Jag tycker att Zeus är, om inte den mest individuellt skickliga spelaren som har in-game rollen på sig, så är han i alla fall topp 2 och topp 3. Jag tycker Gobbi är en fruktansvärt duktig spelare också. Ja, han har mött ett par gånger och har inte imponerat så jättemycket på mig, men det är väl individuellt sett så tycker jag faktiskt att Zeus drar det längre strået mellan dem. Absolut. Ska se. Nu börjar det titta in lite spelare här. Vi har väntar väl bara på en Fnatic-spelare. Och vi ser Karn med härliga 70 i ping. Spelar han från London kanske? Eller hur ser det ut där? Man vet ju som sagt att han bor ju i London. Karn spelar därifrån. Det kan inte vara så jättekul. Nej, men samtidigt har vi Navi på runt 50. Så ändå på relativt lika villkor vi ser pingen. Men Det var inga problem när vi såg EC mot Cashnet igår. Aimbellerna satte de skulle ändå, tycker jag. Ja, verkligen. Nej, men jag tror att alltså, Karn är väl van vid sin ping, men resten är kanske inte så jättevana vid den här sortens ping, om vi säger Xist och
Moddy ligger ju också på runt 50 där, så det, jag tror att om vi snackar pengar så tror jag Navi har en fördel genom att de kanske inte alltid haft jättebra internet i sitt hemland. De är lite mer vana vid dåliga förhållanden helt enkelt. Som sagt, Det är det de. strax drar det igång, så ni som vill ha chansen på att vinna en SteelSeries Kintsu-mus, ta den, gå in på vår Facebook-sida. Det är en tävling om vem som blir MVP i den här matchen. Exakt hur ni ska göra står i den senaste posten där på vår Facebook-sida. Så gå in där, klicka och se till att få tävlat innan 3RS här. Ja, men det ska bli kul att se. Jag tycker det är jättekul att se Fnatic med Modde nu. Det blir liksom en nytändning för laget kan jag tänka mig, men också för folk som tittar och kanske. Det är alltid kul att se nya lineups liksom. Ja, verkligen. Nej, jag gillar starkt att Modde blivit upplockad igen efter sin sejour i SK. Det är kanske inte. Han hade en liten nedperiod där när han tvingades spela med lite IRL-kompisar bara, så förstod. Ja, precis. Men var det riktig sopa man tog in och Precis. spelade med. Det var ju Ja, tråkigt för nej, honom. men det låter skitbra. Nej, men Skämt åsido, verkligen. det är jättekul för honom att bli upplockad i ett världslag och det är ett sånt här Precis. lag. Hans potential kan titta fram riktigt ordentligt. Så. Ja, med den med Karn som en game leader och så här, inget dumt mot Pronax eller resterande in game leaders han har haft, men Karn vet verkligen hur han ska få fram det bästa ur sina spelare och jag tror han kan utvecklas ännu mer än vad redan gjort. Moddy Absolut. i ett lag som Fnatic med Karn i ryggen faktiskt. Ja, jag har alltid beundrat Karn, även om han har fått utstå lite skit sen Forest och GT gick till SK, så tycker jag Karn har fått utstå mycket skit som in game leader, men jag tycker fortfarande han kanske inte är den som fraggar bäst, men det som du säger, han får ut det bästa ur sina spelare och gör det på ett fruktansvärt bra sätt. Ja, verkligen. Nej, men Karn ska faktiskt ha en hel del creds. Han har verkligen hållt upp Fnatics höga standard, även om bytt spelare titt som tätt så lyckas han alltid komma ut och i alla fall vinna en turnering, stor turnering per år. Så det är faktiskt Karn som ska ha creds för lagbyggena som han Absolut. har slipat ihop. Yes. Och alla spelare nu inne på servern i alla fall, så borde bara ha sekunder, det kanske någon enstaka minut kvar tills matchstart. Så ska bli spännande att se Tuskan först ut alltså. Exactly. Ja, nej, jag blev lite tom på fakta här. Tom på saker att prata om. Ja, precis. Nej, men jag tycker att jag säkert inte är ensam om det, om att ESC lämnar WoW i en turnering med 10 000 dollar, då ska man antingen vara väldigt sur eller inte kunna spela semifinal eller något liknande för Jag att tror faktiskt att det var någon som skrev en kommentar bara det här. Jag vet inte ens om det är sant detta, men jag tror det i och med att resultatet sattes så pass snabbt efter att läggas ut. Men det var någon som sa då att efter allt strul när servrarna blev dedosade så bestämde sig ESC för att lämna WoW. Och detta i samband med då allt strul, men också för att Lord hade problem med sin internetanslutning. Så det kan ha varit egentligen det som spelar den enda rollen till att de lämnade WoW då. Men de Ja, lämnade WoW i precis. sin andra match, vilket gjorde att Cashnet tog sig till semifinal. Men Nej, jag ska fruktansvärt. absolut inte säga att de inte förtjänade det, men ESC hade nog dragit det längsta strået om matchen hade gått in. Det tror jag faktiskt också. Vi ska se, jag pickar in servern här. Vi ser Navi mot Fnatic och vi borde få se en knivrunda, så jag letar oss fram hit. Det stämmer mycket väl. Nu är det en knivrunda här. Ska vi se vem som har slipat sina Tränat i vapen. ghetto-style. I sin del eller vad det är, frag, vad det fortsätter. Ja, Modi, jag är så jävla taggad, vet du. Ja, det verkar som att Fnatic får välja lag, men på tyskan, jag har svårt att avgöra
Lag är så fruktansvärt ojämna. Svårt att se vilken sida som skulle vara den starkaste. Alltså jag tror det beror helt upp, det är helt upp till lagen hur, vilken de känner sig starkast eller svagast på. Jag tror att det är många bra CT-lag samtidigt som det är lag som känner sig mer bekvämt som anfallande lag. Men jag tror det är helt upp till in-game leadersen hur de vill starta. Yes, det är en karta där CT mycket väl kan skaffa sig bra map control. Det är tajta ytor där CT lätt kan ta sig fram före T. Så får man igång den där pressen som CT så kan det vara tungt som T att komma ut. Precis, så ser vi Gurra med en USB här. Tror han kommer dessutom. Jag tror USB är i Fnatic, va? Yes, vi ser även Moddy här. Titta lite på honom. Kontakt här nere i mitt. Ser ju så långt nere men blir lite uppstannad. Det blir en offensiv runda och Karn plockar ut Mr. Pistolgud utan armor till och med. Ja, och vi ska se här, nu boostas Moddy upp här på CV:n och även om Karn dör mot mitten så är det Moddy som borde få nästa fragen. Ett bra utgångsläge och vet att en är uppe i mitten. Visst är det Moddy som löser arm där. Starix fortsätter svara med en andra frag, men Starix fortsätter storspela. Bomben går ner, vi har Freeze existing 2-3-situation, men Freeze med USP lyckas lösa av en. Starix fortsätter blocka. Jag tror det kan bli en alltså här nu. Lite för lite Moddy för att ta det här, tror jag. Ja, lyckas lösa ytterligare en till. Ska Starix fullfölja sin runda? Vi kollar på Starix. Ja, han fortsätter ren. En Ace och Diffuse av Starix. Fruktansvärt snygg runda, men det var nära att Freeze. Med lite mer HP där så kanske han kunnat lösa av den runda. Ja, oerhört av Starix som visar med sina moves och undviker skotten som årets James Bond-movie. Men lite illa och Fnatic där måste jag säga. Jag menar, Karn han får reda på att det är minst tre stycken nere i B-rummet då. Och, men det tar fortfarande rätt lång tid för Fnatic och för ner planten. Ja. Som dessutom får ner ett par killar på vägen. Dropp dock nu andra rundan till Moddy och Gux. Vi ska se om Moddy på CV:n kan hitta på något bus med sin AK. En liten split B skulle jag tippa på med bomben i underground. Ja, vi ser Moddy jobba sig mot CV medan Gux håller mitten. Det är väl på varsitt ställe de kommer att ta sig upp senare. Då har vi en AWP på Starix till och med redan och Senja gör det väldigt bra. Ja, det är Starix till 16 AWP där från CV, Moddy. Mm. Men att Senja gick ner i undergången där var ju en runda av görande. Ja, han ner och det bomben gick ner. Det var väl inte så roligt för Fnatic. Ska se om Moddy och Gux kan vända på den här rundan. Vilket inte skulle vara helt omöjligt. Vi vet sen innan att ska se. Gux. Det var lite HP sen i Starix. Och det är en one-on-one-situation med Starix. De vet att Starix har AVP, eller hade AVP och dessutom lite HP mot tidigare. Gux har inte så jättemycket tid på sig och måste gå och hämta bomben i underground här, vilket båda för att Starix har koll på det och känner väl och hör Gux i för sig. Där hade väl jag kanske... Visste att bomben gick ner där, för Starix verkar hålla kvar CV lite grann. Ja, söker inte Gux här CV här så blir det väldigt tungt för han att den här rundan ska väl gå till Navi, även om han missar 5-6 burstar. Lite... Ja, det var ju Senjas runda där, eller vem det var som kollade att ta sig ner mot undergrounden där. Löste av bomben och låste rundan där, men Fnatic var nära och vände tillbaka. Väldigt bra call av vem som kallade där, att Fnatic, de är faktiskt rätt kända för att köpa när de får plant, så perfekt move av Senja där. Ja. Hans egna påhitt. Helt klart runda av Jörn. Som vi ser scout, Markelof med en scout här uppe i mitten, vi ska se. Den tittar på honom. Tjocka fingrar eller kolans brusa, det vet man inte. Nej. Ska se om detta går vägen. Vi har faktiskt ett par digers, det är digers på hela laget i Fnatic. Nej, där har vi en AK också och där är det game was. Det var jättesnabbt bara faktiskt. Han laggar lite här, ja. Ska se här, det är Moddy återigen med en AK. Man litar fullt ut på att det är Moddy som ska vara matchvinnare här. Ja, verkligen. Samtidigt som vi får igång hans flow tidigt i matchen. Så vi får kontakt här bananen med Starix AWP. Plockar ut bomben. Väldigt bra.
Och nu så kör Fnatic på, men Navi har hyfsat koll på att de kommer där nu. Starix plockar sin andra. Träffar väl tredje. Exist skjuter ner dansken. Då kommer vi baklopp och scout. Det träffar va? De vet att Senja är här. Han lyckas ändå få Karn ensam kvar i Exist. Vi tittar på honom. Så Modi flyger ut och sen jag smyger på direkt. Det är väldigt äckligt movement, samtidigt vältajmat och plockar ut bomben. Ja, snygg runda av Senja igen där. Han gjorde en bra runda igen och, det är sånt här som kan sätta käppar i hjulet för Modi och kan få han väldigt, väldigt arg om jag känner han rätt. Så då får vi hoppas på att han påverkar väl inte rundan då. Kan han ju dö innan han... Jo, precis. Det är sådana här saker som inte ska kunna hända egentligen, som kan få en irriterad. Så ser man kan... En echo på Fnatic som inte börjar så jättestarkt här. 1-1 med Gux och lite otur att få hämta bomben där nere i underground och sådär, men... Ja, men varje vunnen runt om Navi har ändå varit jämn, det måste jag säga, så... Fnatic har stått upp bra även om resultatet just nu skrivs till 4-0 Navi. Precis, jag tror de måste få marginalerna med sig nu så kan vi se en lite spännande halva här. Yes. Vi ska se vapenrunda nu då, alltså på Fnatic. AWP i händerna på det danska tillskottet i Fnatic. Kanske är att räkna med lite långsammare runda här då. Se, det blir nog lite långsamt det som du säger. Samtidigt som vi ser Fnatic med första gången alla vapen i hand. Istället för Modi. Precis. Enbart. Starix har bytt bombplats. Lite förvirrande. Jag tror att Fnatic tror att Starix kommer vara banan som vanligt och Freeze försöker låsa där, men han har bytt bombplats och håller därmed ett CV med sin AWP istället. Yes, och då Freeze insett, gett upp hoppet om att lösa en entry från tvåan istället, verkar det som att det är en A-split de försöker sig på. Vi ser om de tar sig upp CV och mitten här. Modi däremot lite sugen på att kolla hur det ser ut mot B. Jag tror det här är ett B-avslut de har, att Modi ska komma lite efter och bli en och X-spelaren om så blir fallet. Han har just, tack vare sitt aim, kommer han kunna lösa av frags från mitten här, tror jag. Precis, och Edvard och Modi kommer nu få en duell här, va? Jajamän, Modi löser av honom och lyckas överleva med 74 AP. Starix lägger in på CV och Senja, Sevs och Makulov hjälper varandra mycket bra där, måste jag säga. Vi ska se, Gux ensam kvar i 1-3 situation. Aj, en svår situation. Ja, Gux med fördel ping jämfört med resten. Tillsammans med Freeze, borde kanske kunna göra lite bättre i det läget. Men de blev faktiskt skjutna genom en hel del smokes från ukrainarna, så att det var inte så mycket att göra den runden. Trots entry från Modi. Yes. Vi ser Edvard på 0-4, inte riktigt något vi brukar säga, men som svensk är det bara att le. Vi ser Starix nu på sin vanliga position, nedragandes banan. Såg en liten rygg där, men träffade inte. Edvard hjälpte till från Z och löste honom. De fortsätter köpa. Gör Fnatic. Sexist plockar en. Samtidigt som de sakta men säkert verkar vilja ta sig mot B. Nära att ta en till freeze där. Vet inte riktigt vad som händer med rekylen och reggen där. Men det blir istället Sist som löser av den. 3-3 situationen. Stort HP-övertag på Navi. Och Edvard beslutar sig för att smyga på bananen här och kommer få kontakt med dansken som han bör vinna. Så han får kontakt med Exist först och även som Freeze som vi sa. Det är så otur att de inte väntar lite grann, för Gux hade ju så bra utgångsläge där. 1-on-2 situation för Gux, såg han i mitten där. Får han bomben. Och vi har Starix på en bra position redan, jag tror inte Gux är beredd på det här. Inte heller är han beredd på game pending. Ja, den var lite oväntad, men jag vet inte fan alltså. Nej, vi har ju Starix som har låst in Gux på bananen. Jag tror att Street i så fall är... om man kommer förbi Markelov i mitt eller ta den duellen. För Starix kommer nu bli rätt svårt att få i den vinkeln
Ja, jag tror att det som svensk får hålla tummarna för att Starks missar sitt skott här. Guks kommer förbi hans vinkel på något sätt. Men ja, det känns lite död den här rundan, tyvärr. Ja, jag får meddelande om att rösterna och bilden laggar lite. Jag vet inte riktigt om Det är någon som, ja, jag såg du också att laddar ner mot bilden. ljudet hackar, men ska Det se. kanske inte är så kanon. Sänka bitrate en liten aning. Kan vara så att mitt internet återigen krånglar. Jag har haft lite problem med det tidigare. Ska se istället om jag stänger av lite onödiga processer som jag egentligen inte har så många, men Kan det vara så att någon har fått problem igen? bara barbar som laggar, säger de. Jag gör så att jag startar om streamen jättesnabbt. Jag tror att det kan hjälpa. Så vi kommer tillbaka om 10 sekunder.